Det är någon sån där mobiltelefon. Ja, ja. Ja, bra, då kör vi. Jag är riddaren och schackspelaren mot det här. Okej. Vem är du? Ja, jag ser det bättre. Ja, knäa lite. Försök att göra det lite mindre, okej? Okay. Är det så? Alltså så här är det va? Att, nej, just det, vi kör. Ja, vi kör. Nej, men det här är från Pensionat Paradiset som spelades in för 18 år sedan. 18 år sedan. Och själva... Nej, den spelades in för 18 år sedan. Släpptes 17 år sedan. Och... Den här jag gjorde så, och den här scenen här är smörg. Ja, vi har gått igenom det. Ja. Ja. Vad drar den efter? Han nyser. Ja. Den här gången. Ja, men du, det är precis. Det är sån jävla tajming. Ja, det måste vara bättre tajming. Vi har en regissör i lokalen, känner jag. Okej, det här är ett smörgåsbord. Ja. Och... det var lite väl tidigt. Nu får vi göra om den där scenen. Här är smörgåsning. Och... Herr Nilsson, Roger statistik, han kommer att ta mat. Bakom honom står Grossanna Lindberg. Där. Som då, Skräddare Bergström. Skräddare Bergström, som alltså gestaltar Skräddare Bergström i filmen för 17 år sedan. Gestaltad av Tor Modén, en gigant. Som egentligen är huvudfiguren till att vi faktiskt är det så. Ja. Ska ni inte göra en slow motion? Ja, ja, ja. Ja, ja. En applåd! Där grosshandlare Lindberg står nu, där står egentligen Tor Modén och det är magiskt. Ja, inte just här utan... Ja, men då, för 18 år sedan. 17. Han var längre då. Men är det inte slow motion nu? Jo, men det kommer nästan. Ja, det kommer sen i slow motion. Det här är extra numret. Okej. Sorry. Knä lite och så tar vi mat. Okej, action! Tysta, tar ni. Ja. Tack bra. Yeah! Nu är det slow motion. Herr Nilsson här, Roger. Du får inte böja sig framåt. Så, och så du står där. Så, och så får du inte böja dig fram nu. Det här är första tagningen som kommer i slow motion. Ja. Och då är ett ögonblick. Vi har inte sagt action ännu. Herr Nilsson. Herr Nilsson här. Han, alltså Roger, han kommer att... Ja, vi kan det. Och där står Tom. Och nu kör vi Skräddarmästaren. Gestaltad av giganten, som egentligen är anledningen till att vi ser så här. En applåd för Tor Modén! Okej, okay. Jag vill applådera som motion. Nej, då kör vi. Okej, shoot. Slow. Peppring. Omgång!